Som ni ser så befinner jag mig i en gammal byggnad och inte vilken gammal byggnad som helst. Det här är alltså ett ställe där man spelade grekiska draman. Många av orden som används fortfarande idag. Till exempel här där jag står, kallas för orkestra. Här spelade skådespelarna upp dramat för publiken. Bakom mig här har jag skene, som vi idag känner igen som scenen. Det har alltså bytt plats lite. Men om vi tänker oss att skene är längre bak och orkestra längre fram, så får vi helt plötsligt någonting som vi känner igen till exempel i Göteborgsoperan. Här skulle alltså publiken ha suttit. Det är det som kallas för teatron, varifrån ordet teater naturligtvis kommer. Här spelades alla storheter. Man kunde ha tävlingar som pågick upp till 3 dagar när publiken satt mer eller mindre nonstop och såg drama på drama för att sedan avgöra vilket som hade varit bäst. Och vi bryter där då.